det finns ingen sprint, va? Utan man springer bara så fort man kan. Mm. Ja, exakt. Och det är jättelångsamt. Okej. Det är typ så när man är först så känns det jättejobbigt. Bara för det känns som man vill, alltså att alla springer snabbare än. För att man springer så långsamt. Men alla springer lika långsamt. Eller om man är sist så är de också jättesnabba. Ja, exakt. Men så sa vi också att man kan ta tag i andra spelare också. Ja, jag märkte. Oj, jävlar, min sens är hög. Oh, min blöja. Jävlar. Det är så asfult att springa runt med det här. Längst nerifrån, jag trillade typ ner först av alla, så jag bara såg ett regn av gubbar. Hörru, jag vet inte hur Thomas är förbi det första stället. Här är ju kaos. Ja, nej, jag kommer inte komma in där. Nej, jag kommer inte in första runda. Tror jag kommer klara detta. Eller? Inte jag heller. Jag tror att jag kommer klara det. Jag klarar mig, tror jag. Ja, jag blev puttad upp. Jag hoppas jag klarar mig, men... Ja, jo, exakt, jag klarar mig. Hur går det för Robin? Jag är helt körd, alltså. Nej, du är på samma... Du är helt fan, jag har alldeles för hög sens, alltså. Jag typ... Ja, hur känner du då? Första matchen, nu får du inte vara med för 20 minuter. Det är okej, faktiskt. Vad fan, hur händer man settings? Det är ju typ som när man kör squads i typ något Battle Royale. Man suger och så dör man tidigt. Så måste man späcka sina kompisar hela matchen. Jo, exakt. Oh, nej, du tränar ju typ upp bara för att kunna spela mer med dina vänner. Den här, ja, men den här får är fan roligare, ofta, tycker jag, än den andra. Mm, det är definitivt bättre... de bättre teamgrejerna. Ja, bättre än svansgrejen, definitivt. Jag har inte alls fått den här ofta. Nej, det här är tredje gången någonsin jag kör den här. Det är andra gången någonsin. Eftersom man bara ska hålla sig undan så vill man bara så här smyga runt lite. Man vill liksom inte jaga efter någonting. Nej. Försöka hålla koll på deras. Nu fick de en av våra äntligen. Åh, oh, det är en sån. Nej, jag blev... Fan, nu går det ju... Jag bara står här. Det går ju dåligt för oss nu, de kommer ju fan. Vi måste ju hjälpa våra blåa att hålla fast till gula snubbar. Men... Kom igen, det är en gul bakom det här. Ta honom. Är jag kvar i ert porto med den där? Tror du? Jag är tagen nu, vi måste ta de sista fem tagen. Jag kan inte hitta. Det står en AFK gul här, jag tycker ta och... Det är en liksom, kul liksom. Utan... Oh, vi har bara en kvar! Oh, fan, nej! Ah, ja, nu... Ah. Fan, vi skulle kletat bara släm med på dem. Då är alla ut. Ja, för det är en lagmatch. Och då hamnar allt... Är man i samma squad hamnar man alltid i samma lag. Och förlorar man så... Ja. Åh, dörrarna, de tycker jag är ganska kul nu. Så här, man typ hatar dem i början och nu är de fan lite roliga. Mm. Jag sitter bara och kollar på när alla andra gör skitjobbet. Mm. Ja, men det är ju typ det man gör. Så det är så kul att vara först och bara chansa så får man rätt dörr liksom. Då känner man sig så jävla grym. Och så tar man fel dörr samma typ sist. Ja, exakt. Det är typ så. Är du först så hamnar du sist i företag fel. Mm. What? Okay. Har ni också en sån här mus på skärmen? Ja, det är därför jag skulle aldrig kunna köra med en timeboard för musen syns. Fy fan, vad drygt. Jag har faktiskt tänkt bort den efter en stund, men ja, det är skitstörande. Nu när ni sa det, tänker jag på det här, alltså, när ni jobbar på det. Vänster! Ja, oh, höger också. Det går rätt bra. Jag ser alla, alltså, vi går här tillsammans. Oh, nej, jag är fast... Ser ni mig med korvblöjan? Nej, jag har inte sett någon korvblöja. Jag springer typ längst fram med kraftarna. Åh, oh, det är helvete! Ja, jag är körd, jag är körd, jag är körd, jag är körd, jag ligger typ sist! Jag borde klara mig. Jag kan inte komma ut! Ja, jag är körd, okej, jag kom femma. Ja, jag klarar mig. Åh! Oh. Jag klarar mig inte, nej. Jag har varit urtryckt på åt sidan hela tiden. Jag kunde aldrig resa mig. Jag såg din... där. Det är det där som är liksom the random human element, liksom. Ja, oh, exakt. Man... Alla gubbar där rörde sig exakt på det mönstret som gjorde att du inte kunde ta dig förbi. Nej, exakt. Liksom, så fort jag reste mig och började springa mot dig. Och så fort när jag skulle liksom, försöka ta mig över, då bara poff, vart jag slagen åt sidan. Så
Det är spåsa. Men det är lugnt, jag gillar att spectata. Vad ska man göra här då? Jag gick bak och blev slagen av en stor hammare i huvudet. Nej, jag blev... Ja, jag har mig. Sen det funkar bara att stå i något törn. Nej, han tog tillbaka den. Nej, jag fick den. Fan. Disconnected. Jag blev kickad. What? Han ser mig. Jag såg din stream. Din stream buffrade rätt mycket. Jag tror ditt nät inte älskar att streama. Jaha, är det därför? Nej, jag är ledsen boys. Synd för er. Inte om mig. Ja, du får, vänta, jag måste hitta en av er. Fan, vad har ni för siffror? En sprang in i mig som inte hade svans. Man såg inte att jag hade svans förrän det var sken. Nej, det här tror jag är... Ja, det här är kraften, ja. Jag försöker... Du jukar den jävla tukan, alltså. Nej, jag vill försöka få han... Där, du fan, slå ner han. Bra. Juk. Oh, det jävla har du... Jag står i mitten nu, va? Nej. Ja, oh, nej. Ja, i samma lag. Den är gula. Nu, ja, nu ser jag. Nej. Nej. Åh, fan, är jag noll nu? En. Åh, oh, shit. Oh. Det verkar som att vi får köra tillsammans ändå, eller? Nej. Jag hit den. Kom in, sluta då. Oh. Det var overtime precis. Nej. Jag hit den där. Ah. Okej, okay, så länge inte... Okej, okay, nej, men inte vi är röd. Nej. Fan, jag fastnar så fan här. Åh, jävlar! Åh, fan, vilken boost jag fick! Okej, okay, nu ligger jag bra till. Nu behöver de bara hitta dörrarna åt mig här. Ja, oh, tack. Upp. Oh. Yes, okej, okay, nu vart jag inte sönderklämd. Folk landar på mig. Åh, oh, nej! Folk sönderklämde mig. Nej. Okej, jag håller fast folk. Ja, alltså, jag håller fast folk. Ja, håll fast folk. Men just det, är ju egentligen. Nej, det gick inte så bra. Nej, eliminerade dig. Egg scramble. Fuck alltså. Ja, nej, nu jävlar ska jag snå alla guldägg som finns och bara äta dem levande. Jag testar starta om spelet. Får jag ta på ett guldägg så bara kämpar jag dig. Vad gör man det? Där. Jag bara slängde mig ner i mitten. Ge mig guldägget. Jag tar ett vanligt ägg. Nej, han tog det på mig. Vad, det var två ett guldägg? Ett vanligt fan, ägg känns som värdelöst när man vi fick så vi fick jävligt många ägg här i början. Jag har till med ett guldägg här vid oss. Jag är på väg med ett guldägg också. Ah, här, så, tryck in det. Så, fan vad det var. Nu tycker jag hålla fast där till min liv går ut liksom. Musik på att tillägga. Jag springer runt med det här guldägget bara. Ja. Jag bara hoppar över honom när han försöker ta tag i det. Nej, han tog ett vanligt ägg och gav. Det är nästan som att du har värvt det där ägget och det är ditt egna barn. Ja, fan, det är... Man producerar sina egna barn och äter sina barn och allt sånt där. Nu kan du stå still och springa runt. Gå in i blåa om ni ska snå ägg. För de ligger sist. Jag har ett guldägg med mig. Oh. Ge mig mitt barn, det är min mat. Åh, oh, nice, du fick det. Vad fan, vi. Jävlar, det är fan, har fan power of the ninth dragon. Det var två alla. Ja, exakt. Nej. Oj, förlåt. Ta alla äpplen. Okej, vi har faktiskt förlorat ett. Nej, vi har två guldägg. Jag går till gula och försöker snå mat honom. Ja, gula är de som är sist. Okej, okay, jag står här och skyddar de som håller i gula här nu. Som bara... Så det är två stycken som håller äggen och sen är det två, en som skyddar de två som håller äggen. Jävlar, vilka... Bort med din blå fula jävel, muckar du eller? Det är så jävla kul när du håller honom. Han försöker bara göra sitt jobb liksom. Och du försöker bara göra ditt. Vi har två bodyguards här nu. Titta, det blåa och gula verkar slåss med varandra. Vi bara står och chillar här. Ja, för det är ju så det är. Det är ju de som ligger sist versus de som ligger först. Okay. De som ligger först är ingen idé att dra ner.
Det är bara de som ligger sist som är vettiga drömmar. Det är då du har störst chans att vinna om du själv liksom ligger näst sist eller sist. Exakt, och folk har ju börjat fatta det mer och mer nu, så att nu är det ju bara så fort någon ligger sist, ja, då bara drar man ner den ännu mer. Oh, Lockpark, nu jävlar, jag dog på den här sist, nu ska jag inte göra. Det finns ju ett sätt man kan boosta upp på kanten där, men... Ja, jag har sett folk göra det, jag vet inte fan. Nej, men jag kan själv göra någon... Åh, nej. Åh, Marcus, vad tycker du om min korvblöja? Ja, jag tycker den är väldigt korvblöja. Men den bobblar ju så mycket åt sidan när man springer, för man liksom skakar på låren. Nej, ja! Nej. Jag ramlade bara för att jag skulle testa kanten, men jag kommer ändå upp, Julie. Eller hur chillar verkligen står här, och så ser man i baken hur alla kämpar för sitt liv. Ja, och duvan har vår egna lilla hörna här. Fan, den här är läskig. Ja. Det är nu man nästan vill vara lite längre fram. Om man bara är försiktig. Ja, men jag kan hitta det ju. Och inte landa på någon, det är det som är farligt. Landar du på någon också att du blir ragdollad, det är där det är farligt. Okej, nu. Jag tror det blir final. Är det typ mer än 12 på fjärde rundan, då blir det semifinal. Men är det mindre än 12 på fjärde rundan, då blir det final. Nej, ska jag bara. Jag hade helt fel. Jag tar tillbaka allting jag sa. Kolla min blöja, det är mina arbetsbyxor liksom. Nu jävlar den här bomben. Arbetsbyxen är halvt en korv. Men då lär det bli den svans i gamet som final. Oh, nice skott. Har vi målis? Nej, då tänker jag fan chilla lite längre bak. Då är du någonstans. Jag trodde att det är du. Fan! Vem är den jävla vargen? Ja, vi gjorde mål. Slå i mitten här nu. Bra. Oh, fan, den där snubben är ju kung. Den här med hjälmen. Åh, oh, gud, han är ju... Vi behöver inte... Ja, försvann den bollen? Jäklar, vilket skott! Nej, men för mig... Ja, jag vet inte fan. För mig blinkade bollen bara iväg. Snyggt skott. Jävlar, den där korvblöjan verkligen hjälper till. Den har the power of the f***! The power of the f***! Ja, just det, du spelade in, för jag glömde det. Jag tänkte att du skulle säga Power of the Ninth Dragon, men... Power ja, of the... Man måste ju ändra sin catchphrase lite då ibland. Ja, det får du ha med kraften, fast censurerat. Power of the... Åh, jävlar, du värsta... Åh, snyggt! Bordodja alla där! Nice! Såg du han ramla efter han? Såg du han la upp den för sig själv och sen bara... Han är the power of the ninth dragon. Fan, kläm ut den där nu som att en fet jävla korv. Oj, jävlar, lägger den för mig. Sådär. Och sen... Kläm ut korven. Och quadruple blocken där. Ja, du har detta. Okej, vi har det. Broms fick jag. Nice. Ace det lär bli top of the mountain. Nej, royal. Royal beep. Fan. Varför tog han vägen nu då? Det var 5 sekunder kvar, den jäveln. Det... Och han är där, i mitten. Men när Elias kör så här, du spectator du Elias, det gör jag. Ja. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ah, jag tänkte ifall det spelar. Fan, det här är inte bra. Ja, det är sant. Vi är för några som jagar honom här för att liksom stänga in den i ett hörn. Åh, oh, vilken dodge! Nej. Åh, oh. Spring, ja! Och så kulorna! Du har chansen! Använd Power of the Ninth Dragon. Oh.
Nej! Åh oh, nej! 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 Det är 8 sekunder kvar! Nej! Ja! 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 Oh, ja! Ja! Oh, spring, spring. Ja! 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 Det är så, ja! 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 Oh, yes! Yes! Kolla min dans! Royal beep, alltså! Åh, oh, fy fan! Jag och min korvblöja, alltså, vi kan göra vad som helst. Ja, du och din korvblöja.